ska börja i skolan ska vara man pirrig. Man ska packa sin väska och sortera sina sudd. Allt är väldigt viktigt. Men det känns ungefär som vanligt. På natten vaknar man av att det regnar. Pappa, nu kommer den där stormen, ropar man. Men nästa dag är det solsken igen.